Vad tror ni? Orkar vi ett varv till? Nej. Jo men, Timothy, kör vi ett varv till så blir det 3 mil exakt. Ja, vi kör. Kom igen. Ja. Va? Jag somnar visst. Får se hur det går för dem då. Var är de? Där är de ju. Heja! Kom igen! Springtomtar. Då blir det 3 mil. Jag tror vi sprang lite vilse där. Jag tror. Två och en halv timme. Ja! Bra jobbat. Bra. Kan vi vila lite? Nu vilar vi. Lite grann nu. Jag håller på. Hallå! Hur går det för er? Hej Maja. Hej Maja, vi är helt slut. Ja, ni har ju sprungit omkring och lekt en massa. Va? Jag ska inte träna snart. Vad säger du? Vi har sprungit 3 mil. Ja, men det är väl ingenting. Vi har ju bara sprungit och kan gå och lekt. Ska vi inte träna på gymmet nu? Kom igen! Ja, men upp med nu, släfåka, följ med, kom! Ja. Då, kom. Så. Wow! Kom igen, Simon! Du kan lyfta den! Kom igen! Oj, svimma inte bara! Ja, men prova den istället. Prova stocken. Åh. Ja, nästan, du har det nästan. Ja, prova lilla pinnen. Prova lilla pinnen. Ja, du klarar det. Snyggt jobbat. Wow, över huvudet. Ja, nu får du vila. Hur går det, Timothy? Det här är ju jättelätt. Ja, men du kör med tyngd då. Nej. Det går inte. Det går inte. Nej. Åh, hjälp. Kom igen! Ta in det då! Nej, skit i det. Vi, det finns annat att göra idag med. Och vi ger upp. Timothy, vi är väl på väg bort mot kyrkan? Ja, vi ska samtala lite om det som vi ska predika om. Ja, att växa i tro. Men hörni, kan vi inte fika lite först? Jo, vi går och fixar fikat. Absolut. För Maja, jag lovade mig att vi skulle gå en liten längre vända här i skogen. Okej. Ja, eller går det? Men då, Timme, vi går bort till kyrkan. Så ses vi där borta. Yes, det gör vi. Ja. Hej. Yes. Maja, ska vi gå då? Hej Simon. Hej Maja. Vart ska de gå? Ja, de ska gå och... Hallå? Ja. Ha det bra, vi ses. Ja. Ja, vart ska ni någonstans? Vi ska göra fika. Fika, får jag också? Ja, såklart. Ja, vi ses sen. Ses sen. Hej då. Oj, är du trött eller? Helt slut, alltså jag har nog aldrig sprungit så här långt i hela mitt liv. Oj, wow, jag såg att ni kämpade verkligen på gymmet. Ja, verkligen mycket att ta i, särskilt den där stocken där i slutet. Vi kämpade alla tre. Ja, jag såg det, alla tre. Får jag prova? Va? Får jag prova? Och lyfta? Alltså Maja, den är jättetung, men klart du får prova. Ja, okej. Då kör vi. Ja, på riktigt? Ja. Ta det försiktigt bara. Ja. Ja. Och en till. Ja. Wow. Lätt som ett lätt. Ja, då var det dags för fika. Vad är det? Alltså Maja, hur kunde du lyfta den på egen hand? Ja, men det var ju ingen konst. Den var ju lätt. Alltså jag och Fredrik och Timothy försökte lyfta den ihop och det gick inte. Och du bara lyfte den själv. Ja, jag hade väl flax. Ja, du hade väl flax då eller någonting. Alltså jag tror inte att det är bra. Vi ska nog inte säga det här till Timothy och Fredrik. Jag tror att
det kan sänka vår självkänsla lite grann. Jag tar det, den lasset istället. Okej. Okay. Jag säger ingenting då. Ja, riktigt bra jobbat. Ja, kan vi gå fika nu då? Ja, nu går vi och fikar. Kom. Vad roligt, Maja, att du kom på fika här när vi ska samtala. Ja, det var roligt. Ja, så ser du, nu har vi förberett lite kladdkaka. Ja, jag och sen, älskar det. Och sen så, vad har jag förberett för dig att dricka då? Är det bumbibärsaft? Ja! Ja! Som bumbibjörnarna. Ja, precis. Kan man hoppa omkring så. Så att du blir riktigt stark, Maja. Ja, just det, du blir jättestark. Ja. Så att någon dag kanske du också kan försöka lyfta de här stockarna. Ja. De som vi inte klarar då. Just det, precis. Du, Maja, den här söndagen, då vill Gud lära oss hur man växer i tron. Växer i tron? Växer i tron. Ja, en stark tro. Jag tjänar det. Det här var tungt. Hej! Att lyfta bönekorgen måste ju vara bra träning om man vill växa i tron. Yes! Oj, det är alldeles för högt. Men jag tror jag måste växa lite i tron innan jag kan nå dit upp. Hallå, Maja. Maja. Hallå. Maja. Hallå. Oj då. Jag måste verkligen bli längre. Vad pratar du om? Ja, men om jag ska kunna nå saker så måste jag ju växa i tron. Annars så når jag ju ingenting. Nej, men så här är det, Maja. Att växa i tron, det är inte så att man liksom kan pumpa upp sig själv eller att man kan växa rent fysiskt, utan det handlar om någonting helt annat. Aha. Så man ska inte växa och bli lång? Nej, inte på det sättet att man ska göra allting i sin egen styrka eller egen kraft. Okej. Okay. Hur växer man i tron då? Du, Maja, jag kan visa. Jag har en ballong här. Ja. Tänk att det här är du. Ja. Den här ballongen. Är jag ballongen? Mm. Och vad behövs för att den här ska växa? Behövs det luft? Mm. Så jag behöver... Nej. Blås upp mig! Inte? Titta nu. Tron handlar om att någon annan blåser upp oss. Va? Kolla nu. Ja, jag ser. Nej, men... Ja, det är som en ballong. Ja. Med luft. Precis. Titta här. Ja, jag ser. Du ser, när vi var tränade innan, ja, då var det ju vi som skulle... Försöka bli starka och lyfta saker. Ja, precis. Och jag kunde... Nej, det var inget. Men att växa i tron, det handlar om att Gud blåser in i oss istället. Så att när vi läser Bibeln och när vi ber och när vi träffas i kyrkan så här, så är det som att Gud blåser in sin tro i oss. Uh-huh. Så att vi växer på det sättet. Som en ballong. Ja, precis som en ballong. Och luften, det är Jesus som blåser luft i oss. Mm, det är jätteskönt. För det är han som blåser i oss. Uh-huh. Så det är inte vi som behöver göra det. Och det är så vi växer. Genom att Gud blåser in sin ande, sin luft in i oss. Då så utvidgas vi. Det är då vi växer. I bra, va? Ja, så vi blir inte större, alltså, så vi kan nå saker. Vi blir större i vår relation till Gud. Mm, just det. Just det. Men kan jag få ballongen? Det är klart. Ja! Ballongen! Jag ska vara jätteförsiktig med den. Det är säkert. Det är säkert, Maja. Ja. Här har du ballongen. Ja, tack så mycket. Får jag gå och leka med den? Det är klart. Ja. Spring iväg. Tack så mycket. Tack. Ja, vi ses sen. Det gör vi. Spara fika till mig. Ja då. Men vad fantastiskt. Det här är så spännande. Det är ju sånt bra sätt att läsa Bibeln för att vi ska kunna växa i tro. Mm. Eller hur? Verkligen. Många bra berättelser här. Ja, fantastiskt. Har ni kollat i den här Bibeln? Det är en massa fina bilder i den. Liksom. Mm. Starkt rekommenderar den. Hallå! Ja, jag har tappat ballongen!
igen. Nej, men Maja då. Ja, jag skulle vara försiktig, men den bara blåste ur min hand. Oh. Men då får du springa och leta efter den. Ja, men kan inte ni följa med? Jo, vi kommer, vi kommer. Jag springer i förväg. Gör det, vi kommer. Ja, då får vi leta. Oh nej, Maja. Nej men, där uppe är ju ballongen. Ja. Kom igen. Hallå? Får inte tag i den? Oj, vad högt upp jag är. Maja, hej. Gör du där uppe, Maja? Ja, jag fiskar inte i alla fall. Nej, men på riktigt, jag jagade en ballong. Min ballong går upp hit. Och så klättrade jag upp och så insåg jag att jag var jättehögt upp. Så jag kommer inte ner nu. Men vi kan ju inte klättra upp heller. Nej, det är för högt. Va? Kan du inte komma upp och hämta mig? Nej, det är för högt. Men vad ska jag göra då? Du får hoppa. Va? Hoppa? Är du tokig? Men du måste lita på att vi kommer att bära dig. Vi kommer att ta emot dig. Va? Du hoppar. Om jag hoppar härifrån? Både jag, Simon och Timothy är här, så vi håller ut våra händer, så hoppar du. Ja, okej då. Fånga mig! Wow, ni fångar mig ju! Ja, precis. Vi sa ju att vi skulle göra det. Ja, ni sa ju det faktiskt. Mm. Men Maja, vet du att det är precis som med Jesus. Ja. Att när man kastar sig ut och kastar sig på Jesus, ja, då är han där. Då fångar han en. Ja, precis, han fångar en. Så man får lita på honom. Precis, precis som du litade på att vi skulle vara här nere. Ja, det var ni ju. Ja. Ni fångar mig ju. Ja. Precis som Jesus. Precis som Jesus så fångar han oss. Snyggt jobbat. Ja. Okej, en gång till. Får jag hoppa en gång till. Nej, Maja. Nej, nu får du komma ner. Kom. Tack Gud för att du är med mig och för att du ger mig styrka så jag kan växa i tron. Jag som är liten, ängslig och svag, behöver Guds styrka på nytt varje dag. Att vara med Jesus är bästa motion för den som vill växa i tron. Han fyller mig alltid, gång efter gång. Gud blåser upp min ballong. Gud blåser upp din ballong. Om du är liten som jag. Eller lång. Nu går vi hem.